Welcome back to Blitz Brigade. Ja, dan speel je Blitz Brigade. Dat is pretty, pretty cool. Oh ja. Sorry, ja, dit zult niet zo. Ja. Daarvoor is My Squeeze. Daarvoor moet een clown. Mijn even Sahara. Ik ben niet heel knap. Ik ga doen. Kan ik er nog? Kan ik er nog? Nee, kan ik er nog. Ja, we dan. We zien een rood team op een andere zin een blue team. Blue team. Ja. Dat is Engels met mij. Moet ik het zacht in die andere video naar. Red Merrick. No, that was Merrick. I like Merrick. Oh, that little son. Oh, somebody need my help? I'm coming. Oh, they're at, oh no, they've got another elephant help. Another. Oh, we are top. Oh, we top. Your team lost. Yeah, I know. Kijk, direct nu aan jou. Ik dacht dat ik nu een gang in leer. Heb zist. Dat is een fake. Följer till den duden där och ge en hälf när han tränger det. Nej, ska du byta? Åh, jag tror han ska byta till blå. Dit här är rutt så fint. Jag tar det liksom. Okay. Paspoort is hier terug weer op aan Bob. Oh, een andere helpen men. I'm coming. Somebody need my help. Oh, dat is goed. Voor is mijn era. Du är stor och stark, raskt vapen. Men klarar du motstånd med det? Det är klart nu. Men klarar du det igen? Jag ska bara in och rädda den fyren där först. Vi är på lag, gud. Vi är på lag, ja. Vi är på samma lag. Passa lite, men det ska fram. Det är ingen som tränger hjälp, sant? Nej. Släpp, jag kommer nå.
Åh, det er en del som vil. Nå kommer jeg og redder dere. Ja, stå stille da. Stå stille. Kom igjen, stå stille. Der, ja, der gutten sin. Og trenger litt lyd til da. My team has taken the lead, yeah. Hør en tank. Og det låter ikke sånn. Yeah, det en annen medic her. Ja, der den andre medicen. Og det noen som trenger min hjelp. Kom igjen, medic. Og det ikke vår tank, nei. Nå kommer... Nei, du er død. Ja, du er definitivt død. Ok, vi prøver. Ja, takk, medic. Hvem er... du er der. Så vi vil fight. Nei, jeg skal fighte med han. Din dumme fyr. Jeg drepte han, men han drepte meg også. Ok, det to medics. Jeg tror jeg blir han her. Han stod og jeg har golden weapons. Og vi kommer til å vinne! Cirka sånn rundt 5 sekunder. Å, du ligger der ennå, du! Ja. Andre plass. Ja. Vel, nå skal jeg teleportere.